som inte hunnit än. Jag hade velat se någon film. Massa mer julfilmer inför julen. Bygga upp julstämningen. Jag älskar den här tröjan. Jag blir så glad av den. Men jag är inte riktigt där än. Och nu när jag filmar är det inte många dagar kvar till jul. Jag vet inte om jag kan lägga ut videon på en gång ikväll eller om det blir det. Som sagt, försöka göra en massa ljud. Det kommer nog bli lite rambling också eftersom rambling, säger man så, ramble. Det kommer bli lite babbel också för du känner ju mig. Det är så kul att jag gick live i veckan. Eller när det var i förra helgen. Jag har ju pratat om det. Och så var det faktiskt min son som är 10 år som sa bara, ja men gör det bara. Gör det bara. Så vi gjorde det. Vi var live och drack lite glugg. Det var så kul att det ändå var så pass många av er som hittade dit. Och sen, samma med att göra ASMR på engelska har jag också tänkt att jag borde göra det. Det är så pass många som inte kan svenska som följer min kanal då. Så då kände jag att jag vet inte. Och så fick vi ett paket som jag hade beställt en tidig julklapp till oss barn från Sims Shop. Shop. Och min son bara, ja men kan vi inte göra det på engelska? Vadå? Så, ja men en hål, en ASMR-hål. Jag bara, okej. Helt oplanerat så gjorde vi det. Också en lite kortare video, så det var jättekul. Så nu har jag gjort det. Live och på engelska. 2 videos. Men jag kände att det var länge sedan jag bara gjorde ljud. För jag tycker att julen handlar inte om stress. Julen handlar om att landa. Att landa i en känsla av välbefinnande. Och det ser hemskt ut i världen på alla håll. Det gör ofta det. Men just nu så vill jag bara att du ska luta dig tillbaka och slappna av och ta en stund för dig själv och bara andas. Andas och ta tag i dina måsten senare. Men just nu ska du bara andas och vara och lyssna och få lite tinkansoppa sen. Och hålla mig i sällskap. Och det är helt okej. Det är helt okej. Helt okej om du somnar. Jag plockar fram mestadels juliga saker. 2 stycken paket jag fått. Eller som jag köpt. Som jag kan packa upp så det blir lite hål också. Och en massa böcker. Jag tänkte avsluta med väldigt mycket tapping. Jag samlade i slutet. Det kanske blir tapping tidigare också. Men boktappingen kommer i slutet. Så du som inte gillar tapping så mycket kan stänga av dem. Och ja, du som älskar boktapping. Det kommer. En sak till som min 10-årige son lärde mig i veckan, han lärde mig jättemycket. Det är att jag känner mig så, jag måste städa här bakom. Det ser så stökigt ut när vi filmar och det går ju inte. Och han bara, varför ska du se städat ut? Varför bryr du dig om det? Och han bara, ja, jag vet inte. Så nu jag har ju inte velat filma så mycket för jag har inte fixat till det här än. Jag får inte till ljuset och nu har vi en adventsstjärna där som är dåligt ljus. Jag vet inte, det blir jättedåligt, dålig kvalitet. Men jag skiter i det nu. För nu är det bara avstämning, avkoppling och sköna ljud.
källtips. Vi, min familj och en annan familj brukar umgås och inför jul brukar vi, tänkte jag säga, men det är andra gången, så pysslar vi julklappar till varandra. Senast så drog vi lappar så att man skulle pyssla någon. Och sen så var det en som hade pysslat två sådana här, men det blev hennes egen mamma som vann, eller vann, ja men fick den julklappen. Så då fick vi den ena tändsticksasken.
intressant. Rätt.
en sminkträff hemma hos mig. Mary Kay träff. Och jag hade inte tänkt köpa så mycket. Men jag har sagt ja till att vara VIP-värdinna. Och det betyder att jag har 4 träffar på ett år. Och då får jag gratis produkt. Träffarna. Men jag köpte för mycket. Jag vet inte vad jag tänkte. Men det är bra grejer. Jag vet att det kommer räcka. Och det... Ja, det kommer nog bli... Det blir bra. Jag får lön snart. Lite hjärta. Lite hjärta. Hjärta.
puder, en mörk bronspuder som jag kommer använda för att ja, som en bronzer. Men det har ingen glitter eller någonting sånt i sig, utan den är bara mörk. Då ska vi se, jag ska inte packa upp alla. Jag köpte 4 ögonskuggor. Jag köpte lite åt lila hållet. Där är blomman och där är golden mauve. Mauve. Jag tror man ser mauve. Sen köpte jag egentligen 2 mer vardags. Det här är hazelnut, hasselnöt. Vilken söt klippa. Men då är det alltså sådana här som man sätter. Så smart. Och det kommer få plats 6 ögonskuggor. Och sen får jag se om jag ska köpa mer ögonskuggor eller kanske om jag ska köpa någon rouge som man kan få plats med också. Så köpte jag en ljusare ögonskugga som jag kan ha tillsammans med hazelnut och den här heter Moonstone. Det där ljudet var inte så bra. Jag tror jag stoppar ner alla.
kantsten. Känslan av att jag sitter och kollar på Kalle Anka precis som
serie. Annars är det egentligen samma berättelse.
och svenska. Hemma hos jultomten av Mauri Gunnas. Mauri Gunnas är typ Finlands bästa barnboksförfattare skulle jag säga. Tove Jansson är också okej. Men Mauri Gunnas, hans teckningar och hans berättelser. Han har skrivit mycket, många tomteböcker. Men det är mycket bilderna. Bilderna som gör det. Bilderna påminner lite om typ Benson och Findus eller Jolito. Att det finns mycket detaljer att kolla på. Det är så här tomtarna sover. Alltså den här boken har jag läst så många gånger. Tomterna, tomtebarnen går i skolan. Den här är lite allmän. Jag tror det här kan vara första tomte. Tomteboken om hur tomterna lever. Och tomten bor i Finland, det vet jag alla. Massa små djur som gömmer sig här var. En fågel som skrattar till. En tomte som ramlat i tryckfärg. Och när jag var barn älskade jag att sitta och kolla på så här detaljerika bilder och sitta och räkna hur många tomtar det är här. Hur många djur. Känslan om att tomtenissarna spanade efter oss barn, att vi skötte oss, att vi var duktiga och var ute och skottade snö och hjälpte mamma och pappa.